Amen. Amen. Är ni vid gott mod? Est-ce que vous allez Seigneur? Roligt att se er allesammans. Jag har sett fram emot den här helgen. Vi tror att den heliga Ande har planerat den här helgen. Det kändes så gott, Antonio, vi börjar med den heliga Ande. Att den heliga Ande ska få leda hela den helgen. Och det är också min önskan att den heliga Ande ska få leda den här helgen. Jag känner mig hemma, det vet ni om. Ja, så tack Antonio för att jag får komma hit än en gång. Ni har inte tröttat på mig. Imorgon klockan 2 så ska vi ha avskiljning. Och jag har fått höra att vi kommer avskilja äldste, lärare, evangelister och diakoner. Det stämmer Antonio, va? Ja. Och därför så tänkte jag här ikväll att jag vill lite grann försöka beröra de här tjänstegåvorna. Men som ni förstår, jag har ju inte möjlighet att riktigt gå på djupet, för då skulle vi hålla på hela kvällen och hela natten här. Då skulle ni gå hem. Men någonting vill jag dela i alla fall. Så om du har din bibel med dig, så vill jag bara precis läsa i Efesierbrevet, det 4:e kapitlet. Det kommer bli många bibelverser. Är det okej att läsa Bibeln? Det är okej att läsa Bibeln här? Ja. Det är gott att höra. Det är gott att höra. Underbart. Efesierbrevet, det 4:e kapitlet. Låt oss bara gå till Efesierbrevet, det 4:e kapitlet. Där står det i vers 11. 11 och 12 och 13. Låt oss läsa vad de verserna. Efesiens 4, Kobandana 11. Jag läser inte, utan ni kan väl läsa kanske direkt, eller vad säger ni? Yende moto atie bato mosusu batoma, bato mosusu ba prophète, bato mosusu batei ya sango malamu, ba mosusu babokoli ya bato ya Nzambe, pe ba mosusu balakisi. Azali kosala bongo pona kobongisa bato ya Nzambe, bakokisa misala na bango, pe bakoma nzoto ya Kristo. Boye biso tokoyeba malamu penza mwana ya Nzambe na ndenge wana tokobanda kaka kokola ti tango tokokoma komikola pe tokokokana na Kristo ye moko. Amen. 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 Så Paulus slår fast. Han talar om 5 tjänstegåvor. Och de har ett syfte. Vad är syftet? Att utrusta. Att utrusta, att träna. För att församlingen ska bli rustad och växa upp till mognad.
nino moko ya mokolo. Så det här betyder ju att det är oerhört viktigt att tjänstegåvorna är i funktion. Wana ezali vraiment important que ba ministère wana ezala na fonction. Om vi ska ha en hälsosam församling, Esengeli tozala na église moko eza na santé ya malamu. så är förutsättningen att de här tjänstegåvorna fungerar, är i funktion. Yango wana esengeli malamu makabo wana esala kati na église. Och jag tror att det är jätteviktigt att tala om de här tjänstegåvorna. Ngai namoni eza très important naloba oyo etali makabo wana. Och verkligen förlösa de här tjänstegåvorna. Bekräfta de här tjänstegåvorna. Ezali malamu mpenza kokangola yango mpenza makabo wana. Så jag tror det här ligger rätt i tiden. Vi pratade om det, Antonio. Det här ligger rätt i tiden att få ta och fokusera på tjänstegåvorna. Biso tosololaki na pasteur Antonio tomonaki eza mpenza important eza mpenza na ntango moko ya malamu. Men låt oss sätta lite fokus då. Det första jag skulle vilja tala och bevara lite grann, det är ju herde och lärare. Han nämner ju här, herdar och lärare. Oyo ngala ngi kolobela awa liboso oyo ezali mobokoli pe molakisi. Och nu vet jag att imorgon så ska vi avskilja just äldste. Boyebi malamu lobi nde tokopambola oyo ezali ba ancien. Och då vill jag stryka under att när vi talar om herdar och äldste så är det samma ämbete. Soki totali mobokoli na ancien baza na mosala moko. För vad säger Paulus i Apostlagärningarna kapitel 20 och 28? Eloko ni Paulo akoloba kuna na acte 20 kobana na 28 kuna. Han säger till de äldste i församlingen i Efesus, han säger var herdar för Guds församling. Azokoloba na basie kuna na Efesie na villa Efeseke ba bokola ba meme malamu. Så vi skulle kunna titta på många bibelverser, men vi ser att äldste har samma uppgifter som herdarna. Samma uppgift som herden eller pastorn. Soki totali malamu mingi na ba verset bele kati na Bible tokomona mobokoli bapate na ancien bazala musala moko. Så när jag talar om herden så talar jag indirekt om äldste. Ni förstår vad jag menar? Soki na lobeli ba ancien na ezande mona olobea o ezali berger. Därför att i en församling behövs det flera herdar. Votre église ezana posa ya ba kambebele. Ja, precis. Så frågan är, vad är herdens uppgift? Vad är de äldstes uppgift? Question ezali awa musala ya berger ezali nini, musala ya ancien ezali nini? Vad är det andliga ledarskapets uppgift? Musala na bango ezali nini? Det första, Eloko ya liboso. har du Jesaja 40? Jesaja 40. Soki tokei na Esaïe 40 kuna Vers 11. Vad vers 11? na verset 11. Esaïe 40 kobanda na verset 11. Jesaja 40, vers 11. Esaïe 40, 11 elobi boye. Azali koloba mobokoli ya bameme. Azali koleisa bameme na ye. Azali kosangisa bango esika moko. Azali komema bana meme na maboko na ye. Pe kobatela bamama na yango malamu. Amen. Amen. Han för sin ord som en herde. Som en herde. Oyo liboso toloba ya oyo etali berger. Här har du bilden av herden. Wana tomona image ya berger. Vad är herdens uppgift? Musala ya berger ezali nini? Leda. Kokamba. Leda. Kokamba. Det är herdens primära uppgift. Wana ezali musala ya berger. Det är äldstens uppgift. Wana ezali musala ya bancien. Herdarnas uppgift är att leda fåren. Bancien bazali na musala ya kokamba bameme. Att leda församlingen.
kokamba église. Så de äldste eller herdarna har blivit smorda av Gud att leda. Bancien na berger ba zali na pakolo epai na nzambe pona kokamba église. Och det betyder ju att herdarna måste ha sett någonting för att kunna leda. Ezali ke berger asengeli amone loko moko pona akamba. Herdarna måste ha sett någonting för att kunna leda. Mokambi asengeli amone loko moko po akamba. Jesus han säger i Matteus 15 och 14. Yesu alobi na Matthieu 5, 15 och 14. Han säger om en blind leder en blind faller båda i gropen. Asokoloba kuna mokufi miso soki akambi azalina kokamba bato akomema bato na kufa. Det vill säga om herdarna inte har något mål. Om herdarna inte har något mål. Soki mokambi azana bitite. Då spelar det heller ingen roll vilken väg vi tar. Om herdarna inte har något mål för sin vandring. Då spelar det ingen roll vilken väg vi tar. Men om herdarna har ett mål. Då blir våra vägval absolut avgörande. Om vi ska nå vårt mål eller inte. Så herdarna måste ha sett någonting. Därför när Moses, herden Moses, när Gud skulle föra Israels folk ut ur Egypten, så behövdes det en herde, en Moses, som hade sett någonting. För du kan inte leda om inte du har sett någonting. När Gud skulle bygga sin församling, så sökte han efter någon som älskade honom så mycket. Och den utmaningen gick till Petrus. Och han sa, för mina får på bete. Än en gång, led. Men du kan inte leda om inte du har sett något. Och Paulus säger, precis innan han ska fängslas, så säger han till just de äldste i Efesos, var herdar för Guds församling. Paul petang walikaki bakanga tang avant tanga boloko eloko liboso alobaki kamba oezali litonga langai. Så herdarna måste ha sett någonting för att kunna leda. Och därför så är det en dramatisk bild som Jesus ger då han säger att om en blind leder en blind faller båda i gropen. Yesu atanga alobaki alobi avec le moko soka kambi mutaz kufa miso bango ba okende kokwea na libulu. Det är allvarligt när herdarna inte har sett något. Då talar vi om herdar som är blinda. Och det finns många blinda herdar idag. Som saknar vision, som saknar mål, som saknar en dröm. Oyo bazana vision te, bazana emotionalité, bazana bitte. Och vad som händer det är när herdarna inte har något mål. När herdarna inte har något mål. Så faller de inte bara själva i gropen. Utan risken är att de tar med sig hela församlingen.
ye akomema église nyonso na kweya ner i en grop ye akomema bango na libulu som är nästan på omöjlig att komma upp ur. ekozala pena impossible mpo bango bakombuta lisusu. Och vi har många exempel på församlingar där herdarna har lett sin församling ner i en grop. toza na baexemple mingi oyo tozomona bakambi baomema bato na kufa. Och därför är herdens uppgift att leda. yango wana nzambe apesi biso mosala ya kokamba. Så herdarnas uppgift handlar inte i första hand om att leda en fråga framåt. ezali kaka te ke mokambi aza na nino moko mpo akamba. Det handlar inte i första hand om att leda en sak framåt. ezali kaka te kokamba eloko moko boye liboso. Inte ens ett arbete. eza kaka te mosala. Lyssna vad jag säger. yoka oyo ngala koloba. Herdarnas uppgift är att leda människor framåt. mosala ya mokambi ezali komema bato liboso. Att föra människor framåt komema bato liboso. till Gud själv. epai na nzambe lie moko. Till Guds hjärta. na motema na nzambe. Men vi många gånger har vi missat. eza na bato mingi to make. Allt har bara handlat om en fråga. ezali kaka kolobela likambo. Det har bara handlat om en sak. ezali kaka kolobela likambo moko boye. Istället för det handlar om människor. olieke ezala bato. Att det handlar om att föra människor framåt. komema bato liboso. Amen. Herden har sin uppgift att leda. mokambi ezali mosala ne kokamba bato. Vad kan vi säga det? Herdens uppgift är vad då? Att vårda människor. sala ya mokambi ezali kobatela bapate. Herdarna ska ta ansvar. azali moto oyo aza na responsabilité. Det handlar om att förbinda människor som har sår. ezali kokanga bapota ya bato oyo bazoki. Som är skadade. Bildligt talat skadade. bible ezokoloba na biso bato oyo bazoki. Profeten Hesekiel ger oss en hemsk bild av falska herdar i Hesekiel kapitel 34. soki totali na livre Ezekiel wana 34 ekolobela biso oyo etali makambo tolobeli. Vad läser vi där? Vid vers 3 och vers 5. Ska vi bara snabbt läsa de soki verserna? tokotanga ngo mbangu kobanda na 3 ti na 5 wana. Ezekiel 34. Vers 3 till 5. Vi läser dem snabbt här. Så. Ezekiel 34. Hesekiel 34, vers 3 och 5. kobanda na 3 kuda ti na 5. na mokanda ya Ezekiel 34 1 na 3 elobi sakola loba na bakonzi ya bato ya Israeli te. kobanda na 3 yokani na 3 tina combien? 5. bozali komela miliki ya bameme kolata bilamba oyo basala na bapwale na yango mpe koboma oyo ekomi mafuta kasi bozali koleisa bameme te bameme oyo elembaki botalaki yango pamba oyo ezalaki na maladi to ebukanaki bosalisaki yango te oyo etikalaki nsima bozelaki yango te oyo ebungaki bolukaki yango te kasi bozalaki kotambwisa bameme na mitema mabe konyokola yango mpe komonisa yango pasi. Na 5 lokola bameme ezangaki mobokoli epanzanaki banyama nyonso ya zamba eliaki yango. Amen. Amen. Så det här är ju en fruktansvärd bild han ger profeten. ezali image moko ya pasi oyo profeta. Falska herdar. oyo bali balider bafaux leader. Som bara tänker på sig själv. bango bazokanisaka mpona bango moko. Som inte tar ansvar. bango bazozwa responsabilité te.
som inte går ut och hjälper och förbinder och sjuka och så. Utan egoistiska herdar. Det är inte vad en herde ska vara. En herde, han är utgivande. Han ger sig hän. Han har ett hjärta för människor. Han älskar sina får. Han älskar sina får. Och just därför så behövs det inte bara en herde. Och det är det här det handlar om, just äldste. Om jag nu äldste som jag sa har en uppgift att vara herdar i Guds församling. Det är omöjligt att en herde skulle kunna ta hand om 100 medlemmar. Det är omöjligt att en herde skulle kunna ta hand om vårda 100 människor. Omöjligt. Därför behövs det äldste herdar, fler herdar. Som kan vårda, som kan själavårda, som kan ha vissa omsorg. Därför behoven är så stora. Och därför behövs det många herdar. Och det är därför vi avskiljer äldste herdar för att kunna ta hand om jorden. Så herdens uppgift är att vårda, att ha omsorg. Vi skyndar vidare här. För det tredje, herdens uppgift, den tredje saken här. Vad är det? Jo, men herdens ansvar är att ge naturligtvis fåren mat. När Jesus efter sin uppståndelse kom till Petrus, så säger han till Petrus, han säger 2 gånger, säger han, föd mina får. Föd mina får. Ge dem mat. Psalm 23. En underbar psalm. Som vi alla älskar. Men när vi läser att herden för dig och mig, för jorden, till de gröna ängarna, till betesmarken, till källan, vattenkällan, allt det här som fåren behöver. Och vi förstår bilden, va? Att bilden, herdarnas äldste uppgiften, det är att ge mat till fåren, till församlingsmedlemmarna. Och det är därför som herdetjänsten, den är så kopplad med lärartjänsten. Ja, lärartjänsten. Ja, vi ska titta lite grann på det också sen. Det är pastor Alobi. Och det är därför som när Paulus talar om just om äldste, så säger han att ett av kriterierna är att äldste ska kunna också undervisa. Herdarna ska kunna undervisa. Och vad är det som kännetecknar då herdens undervisning?
Och det som kännetecknas det ju ofta att det är en själavårdande undervisning. Det är väldigt kärlek, det är värme, det är uppmuntrande undervisning. Det är stor skillnad att lyssna till en evangelist och en herde. Det vet ni. Det är en stor skillnad. Herden vårdar, herden har den här mer typen av själavårdande undervisning. Evangelisten han röjer runt i församlingen. Så dammet. Och efter en kampanj med en evangelist så ska vi tacka Gud för herdarna. Så herdarna får lägga saker och ting till rätta. Så de kompletterar varandra. Men samtidigt vet vi om att det skulle vara väldigt tråkigt att bara lyssna på en herde. Ja. Vi behöver lite action också, evangelisterna. Någon sak till här om herden. För det fjärde, herden har som uppgift att vadå? Vaka och beskydda sina får. Och det är det som Paulus säger till de äldste i Efesus kapitel 20 apostlagärningarna. Han säger till mästaren, var herdar för Guds församling. Låt oss läsa de här verserna 28 till 31. Acte 20, kobanda 28 tina 31. Acte 20, 28 à 31. Bomi batelaka. Bobatelaka pe bandimi nyonso. Pamba tie molimo mosantu atie bino lokola babokoli ya bameme. Bongo bokengelaka eglise oyo Nzambe azwaki mpona liwa ya mwana na ye penza. Nayebi te bato mabe bakoya nsima na ngai. Bakozala lokola bankoyi. Bakoyokela bameme mawa te. Ata na kati na bino mpe bato mosusu bakobanda koloba makambo ya lokuta po babenda bandimi epai na bango. Bongo bozala na ekenge bokanisa te mbula misato mobimba butu moi na mai na miso nazalaki kaka kopesa toli na moto toli na moko na bino. Amen. Det är Paulus avskedstal. Och han säger till de äldste, ni ska vara herdar och ni ska vaka. Ni ska beskydda dem. Och han ger sig själv som ett exempel och föredöme. Det var säga under 3 års tid så har jag vakat över jorden. Alltså natt och dag har jag vakat och beskyddat fåren. Och han säger, gör detsamma. Därför det kommer att komma rovlystna vargar. Som kommer försöka tränga sig in i församlingen. Försöka skada församlingen. Ödelägga församlingen. Splittra församlingen. Och han talar naturligtvis om falska lärare, falska apostlar som reste omkring.
Och det här är ju ett ord till oss herdar idag. ezali liloba na biso oyo bazali ba berger lelo. Herdarna behöver vaka och beskydda sina får. Ezali esengeli to batela ba meme pe to protéger bango. Därför det finns en varg, det finns en fiende. Poto yali komona ba mbwa mabe et puis ba ennemi. Och han vill stjäla, slakta, förgöra, säger Jesus. Bango bazali ka pona koya ko bebisa ko boma. Och det finns väldigt mycket idag, måste jag säga. Soki na lingina lo ba lelo bazali ba to bele. Så mycket villolära, så mycket osunt. Oyo baza koya na matea lokuta. Och ibland så förvånas man att det finns så mycket konstigheter och lustigheter. Lelo to mona makambo moko peza ya compliqué. Man förvånas. Bland pastorer, bland herdar, det finns så mycket konstigheter. Lelo to so mona yana ba makambo moko peza ya conforme na Bible te. Och jag säger att vi behöver vaka över församlingen. Ngai na lobaka esengeli to kenge la we sali eglise. Herdarna, äldste herdarna behöver verkligen vaka över fåren idag, 2014. Basengeli ba batela mukona lelo na baneoto ali. Därför det finns så mycket osunt som vi kommer in i församlingen. Kote yana makambo ebele zogo kota na kati na eglise. Finns så mycket villolära. Ezali na maete ya moko ya kobungisa bato. Och därför behöver vi vaka. Yango esengeli to batela to zala kolanga. Om vi då kopplar vår herden till lärartjänsten, bara några saker om lärartjänsten här då. Soki na lingina kangisa o ezali Och då är jena o ezali molakisi. ja. Och som jag sa, herdar och lärare, alltså de ligger så nära varandra. Soki na lobi berger pe molakisi bango pe bazali pembeni. Och därför är det väldigt många herdar har ju en lärartjänst. Ezali na bato mingi o bazali balakisi ba berger bazana likabo ya kwase. Därför lärare betyder instruktör. Ko te ezali kolakisa. Och vi vet ju om, inte minst om man läser apostlagärningarna, när man grundade församlingen. Soki to tangi o ezali acte des apôtres tango bango ba Så var ju alltid apostlarna angelägna att skicka lärare till dessa nyplanterade församlingar. tango bango ba fongolaki o ezali ba église pona kotinda bato För att hjälpa de nykristna pona kende kosunga ba oyo bazali ba nouveau converti. för att de skulle växa i tron, Pote ba kola na kondima. mogna i tron. Pote ba yaba mikolo na kondima. De fick lägga saker och ting till rätta. Bango ba memaki biloko penda ndenge sengeli. De fick korrigera, de fick vägleda. Bango ba korishaki pe ba kambaki. Så det var en oerhört viktig uppgift och tjänst som lärarna hade. Yango ezali important oyo moteya ayaki nango pona koka. Barnabas, Apollos var lärare exempelvis. Soki totali Barnabas, Apollos, Naturligtvis Paulus själv var soki lärare. pe tomoni Paul ye moko azalaki moteyi. Så det var en viktig uppgift. Ezalaki mosala moko important. Och jag skulle vilja säga att är det någon tjänst som är viktig idag så är det just lärartjänsten. Soki nalingi koloba oyo ezali mosala oyo important lelo ezali moteyi molakisi. Och jag tänker just på den bibelord du läste som inledning. Ngai nakoki kolobela Bible oyo talaki Att ntango Guds folk förgås på grund av brist på kunskap. pote bana na Nzambe bazokende kobunga po bazozanga oyo ezali Brist på kunskap i enseignement. Guds ord. Pote bango baza na enseignement te oyo etali liloba na Nzambe. Idag saknar vi lärartjänsten. Lelo Upplever jag. tozomanke mpenza oyo ezali likabo wana ya bai. Och jag tänker framförallt på den unga generationen. Yango nga nazokolobela oyo ezali génération ya sika. Som många gånger faktiskt har brist på undervisning i Guds ord. Pote ntango mingi bazalaka na manke ya enseignement. Så lärartjänsten, den är så viktig att den kommer i funktion. Mosala wana molakisa esengeli ezala na fonction. Och nu skulle man kunna säga, om jag bara snabbt ger några kännetecken på bibellärare då. Soki nga nalingi nalakisa oyo ezali basigne oyo etali molakisi. En bibellärare, vad kännetecknar en bibellärare? Oyo ezali signe na Bible. Naturligtvis, han har ett
stort intresse, ett djupt intresse att fördjupa sig i Guds ord. ezali malamu mpenza yazala na baenseignement oyo ezali modindo na bible. Att fördjupa sig i ordet. esengeli yayeba mpenza modindo ya bible. En som har tjänstegåvan att vara bibellärare. oyo azali na likambo wana ya koteya. Den människa som oftast vill lära sig både hebreiska och grekiska. oyo ezali molakisi oyo aza koyekola kaka hébreu. Det här är en person som vill gå på djupet. ezokolobela moto oyo azokenda modindo mpenza. Det är en person som vill lära sig om Bibelns historik. oyo alingi koyekola o histoire ya bible. Lära sig om Bibelns geografi. asengeli ayekola mpe ya modindo ya géographie. Han går på djupet. ye aza mpe na modindo När det gäller historia, teologi, geografi. oyo ezali histoire théologie mpe géographie. Kanske är det någon som känner igen sig. Ja, men det här är jag. Kanske någon som känner, det här är jag. eya na motu moko azosantire eza ngai awa. Så det andra skulle jag säga som kännetecknar en bibellärare. eloko ya mibale oyo nalingi oloba signe awa na bible. En bibellärare har en särskild förmåga att kunna klarlägga Bibelns sanningar. ezali na moto oyo esengeli aza na kapasité mpenza koloba solo oyo eza na bible. En lärare har denna förmåga att öppna bibelordet. ye azali na facilité ya kofongola liloba Så att du och jag förstår det. po te ngai na yo tocomprendre liloba Och vi kan tillämpa det. po te totiango na misala. Och vi vet att alla har inte den förmågan. boyebi ke eza na bato nyonso te oyo epesameli bango. Om du har lyssnat till en verklig bibellärare. soki mpenza yo yeki moto oyo aza na likambo wana Ja, det är fantastiskt. okomona mpenza ezali malamu. Därför att det är en som har en sån förmåga att liksom ge ljus över ordet. azali na kapasité a refléter image na bible. Och på något sätt så blir det så enkelt. Du förstår. ezali na ye facile ya kocomprendre. Och det som jag vill verkligen stryka under. eloko oyo ngai nalingi na souligne awa Det är att du kan ju vara lärare på en skola. yo kokozala molakisi na klasse Och du kan vara en duktig lärare i en skola. mayele na klasse. Men det behöver inte betyda att du har en lärartjänst i församlingen. elobi te ke yo ozali na likambo wana ya koteya eglize. För jag vet själv personligen ngai nayebi ngai moko personnellement en del som har jobbat som lärare i skolan eller på skolan. bato mingi oyo bazalaki na misala na klasse Och så har de fått uppdraget att undervisa bango i Bibeln. Guds ord. bazwaki likambo ya kolakisa bato bible. Och man har somnat. tokomona ke bato bakolala. Så det är två skilda ting. Det är två skilda saker. ezali na biloko ezali biloko différent. Vi måste förstå det. esengeli na biso tocomprendre. Nu vet jag, missförstå mig inte, nu vet jag. bo amen. Det är skånskan. bo comprendre nga mabe. Det finns människor som är lärare på en skola, men som också har lärarbetet, lärartjänsten. mosusu oyo bazali na misala na classe mais baza na capacité mpe ya kofongola biblie. Men vad jag vill säga det är att ha en lärartjänst, då har du en smörjelse för detta. Gud har smort dig för detta. molakisi oyo mpenza nzambe apakoli okomona différence. Guds ande över dig, den heliga ande över dig. kati na ye Och det gör att du kan öppna skrifterna. okomona ke yakoya na facilité ya kofongola maloba. Och det var det Jesus gjorde. Vad gjorde Jesus efter sin uppståndelse? eloko nini oyo yesu asalaki ntango asekwaki. Jesus, han var ju herde. Det var ye han. azalaki
Men Jesus var också lärare. berger pe alaki molakisi Det vet vi. toyebi yango Han undervisade ye azalaki kolakisa i synagogor. na synagogue Han undervisade folket. ye azalaki koyekolisa Han undervisade lärarna. abandaki kolakisa meme Men baprofeser jag tycker det är så fantastiskt att efter sin uppståndelse ngai naomona mpenza ya malamu mingi ntango ye asekwaki så möter han de här 2 Emmaus-lärjungarna. ye akutani na bato wana na nzela ya Emmaüs Och det står att han öppnade skrifterna för dem. aekomami boye ye afongolaki liloba liboso kati na bango Och det står att han gick igenom ekomami boye ye akendaki bibelböckerna. alobaki na kati na liloba Fantastiskt. eza malamu Alltså det är vad en bibellärare gör. wana ezalaki mosala ya Han har förmågan att öppna skrifterna för dig. Va? aza na kapasité ya kofongola liloba Det tredje jag vill säga. Att lärare, det som kännetecknas av en lärare, det är att läraren arbetar oftast på ett väldigt systematiskt sätt. azali na mosala ya kolakisa mpenza systématiquement Vad betyder det? elobi nini Ja, det betyder att en lärare, han liksom sträcker inte bara upp fingret och känner liksom, var går vinden någonstans idag? Va? ezokolobaka te otie mosape otala pai mopepe ezokende so ekende wa Utan en lärare, systematiskt, så har han kanske en serie predikningar över tema. azali systématiquement akoplanifie ndenge nini bateme ekokende Han kanske går igenom en bibelbok. En bibelbok. Han Ja. går igenom en bibelbok. atali oyo ezali livre ya liloba Från kapitel till kapitel. chapitre ntina chapitre Han har teman. ye azali na teme Han arbetar systematiskt. ye azosala mpenza systématiquement Arbetar igenom bibelböckerna. azokende mpenza ndenge esengeli Och det gör ju att då får fåren en grundläggande liksom mat som de behöver. wana komona bameme bakozwa mpenza base moko ya malamu Och det är därför som lärartjänsten är så fantastisk. yango wana molakisi mpenza ezali mosala moko ya malamu Därför det blir så allsidig undervisning. ezali na baserie moko ya mateya Någon sak var till om läraren. Det fjärde jag vill säga, det är att lärarens undervisning molakisi mateya na ye är inte behovsinriktad på nuet. eza komema kaka sikoyo te Vad betyder det? elizoloba nini Jo, det betyder att en lärare, han kan undervisa om ett ämne som du tycker, ja men det här behöver inte jag idag. ezali te koloba kaka oyo toya nango mposa sikoyo te Han undervisar liksom trons grunder. azokolakisa oyo eza kondima Och då kan en och annan tycka att, ja men det här behöver inte jag. Jag behöver inte höra det nu. ntango so ngai na komona oyo wana ngai nango mposa te sikoyo Det är liksom, jag skulle behöva ett annat ord idag. ngai lelo nakozala na mposa liloba moko Men du vet, läraren, han rustar dig för framtiden. molakisi akomema yo na avenir Så du kan få lyssna då kanske på ett ämne. Och du kan tycka, nej, det här behövde inte jag alls idag. ntango so yo komona ngai nango mposa te lelo me ya komema yo na avenir Men vet du vad? Längre fram na avenir så kommer du vara tacksam för att läraren undervisar dig i just det ämnet. yo kozala mpenza reconnaissant ke yo oyokaki För mateya ibland sitter vi och tänker, ja men jag har ju ingen nytta av det här, vad ska jag ha det här för? ntango mosusu yo fandi ozoloba ngai na nango mposa te sikoyo Ja, det kommer komma tid och stunder du kommer vara tacksam för läraren att han gav dig den här undervisningen. ozala nango mposa koloba naaki eza malamu Så det är en väldig skillnad mellan en lärare och en profet liksom. ezali différent entre molakisi na prophète Därför profeten har liksom ordet som du behöver just nu, här ikväll. prophète aza na liloba oyo nango mposa sikoyo Och du kanske sitter här ikväll och tänker, vad i allsen då ska jag med den här undervisningen som Stefan ger mig? ntango mosusu yo fandi akoloba mateo stefane azoloba lelo ngai naza nango mposa mpona Ja, men det kanske är sant. Just nu kanske du känner att det här är liksom ingenting som intresserar mig. Men längre fram så kanske du kommer plocka upp det här och ha nytta av detta. ntango mosusu sikoyo ozomona yango eza nango important te mais na avenir ozala na mposa nango Så läraren alltså har inte fokus på nuet utan fokus på faktiskt framtiden. Att rusta dig. molakisi ntango mosusu
azolakisaka siko te me azomema yo mpe na venir. Amen. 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 Lite grann till här. Men vi här nu. Vi får vara på. Jag lovar att bevara de här tjänsterna. Vi ska försöka hålla till klockan 7 här, så ni ska inte känna dig oroliga att du inte ska få komma hem här ikväll. Men jag berör ju inte så, jag går inte så djupt in på sakerna, men jag vill bara ge dig någonting. Låt oss bara titta då på evangelisten då, nu när vi har tittat på herden och äldste här och bibelläraren. Ja, ordet evangelist, vet ni vad det betyder? Det betyder naturligtvis en förkunnare av ett glatt budskap. En förkunnare av goda nyheter. Evangelist är faktiskt ett ord som bara förekommer 3 gånger i Nya Testamentet. Mot evangeliste ezalika 3 fois na kati na Bible, na Nouveau Testament. Du har det i Efesierbrevet 4, vi läste här precis i Efesierbrevet kapitel 4 och vers 11. Han gjorde några till apostlar, andra till profeter och några till lärare och evangelister. Na Efesiens 4 tumonaki yango. Då har du 1. Men sen har du också numero 1. Ja, och sen har du apostlagärningarna kapitel 21 och vers 8. Då har du också med evangelisten. Wana tumona mo pe na acte 21. Det står nästa dag begav vi oss därifrån och kom till Caesarea. Där tog vi in hos evangelisten Filippos, som var en av de 7 och stannade hos honom. Och andra Timoteusbrev 4:5 säger: men var du sund och förnuftig i allt, bär ditt lidande, utför en evangelistgärning och fullgör din tjänst. Ja, de här 3 bibelställena i Nya Testamentet så berör just ordet evangelist. Men sen kan vi gå till Gamla Testamentet och Jesaja talar där om glädjebäraren. Jesaja 52 vers 7, om du vill bara skriva ner. Glädjebärarens fotsteg. Han kommer med glatt budskap. Med goda nyheter. Och det är ju naturligtvis evangeliet. Det finns många bilder på just evangelisttjänsten. Du har en bild exempelvis om den barmhärtiga samariten. Den känner ni till. Den barmhärtiga samariten. Hur den här människan blev helt utslagen och nedslagen. Men hur samariten förbarmade sig och tog upp honom. Och sen förde honom till värdshuset. Och det är ju faktiskt evangelistens uppgift. Alltså vad gör fienden? Fienden, han, som jag sa tidigare, han stjäl. Precis som de gjorde med den här samarien, de liksom stal och slog ner honom. Det är liksom djävulen, han stjäl och slaktar och förgör, han vill döda. Men vem är det som kommer och räddar människor från döden, billigt talat? Andlig död, billigt talat. Evangelisten kommer med liv. Goda nyheter. Men det är underbart att se att den här samarien, han tog honom till värdshuset. Det är församlingen.
hôpital, wana ezali église. Och det är så evangelistens funktion ska fungera. Wana ezali musala ya evangeliste esengeli esala musala. Evangelisten går ut och räddar människor från döden. Från döden. Och så går evangelisten och för den här människan till församlingen. Och då får herdarna, äldste, vårda och ta hand om det här skadade människan. Och detta betyder att evangelisttjänsten måste alltid vara kopplad till församlingen. Men vad vi ser idag, det är att det är allt för många evangelister som kör sitt eget race. Man har sina kampanjer, man har men det finns ingen koppling till värdshuset, till församlingen. Men det är viktigt att det funkar. Evangelisten måste vara förankrad i församlingen. Så evangelisten behöver ett andligt hem. Det är jätteviktigt. Apostlagärningarna, det 8:e kapitlet, det läser de Filippus, evangelisten Filippus. Jag bara går och tittar på den. Acte 8. Ja, Apostlagärningarna, det 8:e kapitlet. Acte 8. Och det står så här i vers 4. Vers 4 till och med vers 8 står det så här. Kan läsa det på svenska eller vilket språk. Det som nu hade skildrats gick omkring och predikade evangeliet. Filippus kom ner till staden Samaria och predikade Kristus för folket. Och det höll sig endräktigt till det som Filippus predikade, när de hörde och såg det tecken som han gjorde. Ty under höga skrik for orena ande ut ur många människor, och många lama och lytta botades. Och det blev stor glädje i den staden. Underbart! Det här är liksom en evangelist. När evangelisten kommer så händer det saker och ting. När evangelisten kommer så kommer han med glada nyheter. Precis som Filippus, han predikade Kristus. Han predikade evangelium. Filippus gjorde stora tecken och under. Filippus döpte nyfrälsta. Och efter ser vi att Filippus samarbetade med apostlarna genom att apostlarna, Petrus och Johannes, kom ner och sen bad att de skulle bli fyllda med den heliga Ande. Än en gång ser vi evangelisten måste vara kopplad med församlingen. Och vi förstår att det blev ju en församling här i Samaria. Även om inte det står konkret så förstår vi ju att det blev en församling här. Så vad är det som kännetecknar då en evangelist? Bara några punkter på detta då. Paulus säger i 1 Korinthierbrevet 9. Första Korinthierbrevet kapitel 9 vers 19. Jag läser, är det okej att jag läser? Så går det. Den står så här: eftersom jag är fri och oberoende av alla har jag gjort mig till alla tjänare för att vinna desto fler. För judar har jag blivit som en jude för att vinna judar. För den som står under lagen har jag, som inte själv står under lagen, blivit som den som står under lagen för att vinna de som står under lagen. För de som är utan lag har jag blivit som den som är utan lag för att vinna den som är utan lag, fast jag själv inte är utan Guds lag utan lever Kristi lag. För det svaga har jag blivit svag för att vinna det svaga. För alla har jag blivit allt för att jag i varje fall ska rädda några, frälsa några. Vad är det som kännetecknar evangelist? Ja, ni förstår vad det kännetecknar. Det är nämligen den människa som har nöd för människor som ännu inte känner Jesus. Evangelist har
människor på sitt hjärta. azali Människor som komema ännu bato inte ya känner Jesus. motema na ye oyo bayebi Yesu te. Paulus säger och uttrycker detta. Jag har liksom gjort allt. Jag har blivit allt för att bara vinna någon. ye asalaki nyonso mpo akoganye bato. Precis. Det andra kännetecknet på en evangelist, vad är det då? Wana ezali signe ezolakisa evangeliste. Jo, vi läste ju Apostlagärningarna 8 och 5 och Filippos. Awa totangi na acte 8 kuna bazoloba aposta ya Filipo. Att han kom ner och predikade Kristus för folket. Ye azali koteya bato Yesu Masia. Och det står att när Filippos predikade och de hörde så det tecken som han gjorde. Komani boye tangu Filipe ateyaki mpe basigne bamiracle Under höga skritt för oreda andar ut ur många människor och många lama lytta botades. milimo mabe bandaki kobima ekati na bato mpe bato babukana batelemaki. Så vad är det som kännetecknar evangelist? Jo, han har nöd för icke-troende människor. Wana ezali signe evangeliste azali na motema monene mpona bato bana. Men också för alla, han har en stark andlig utrustning. Azali mpenza na besima ya molimo kati na ye. Där evangelist drar fram. Evangeliste akoya liboso. Där sker det saker och ting. Pai makambo esani. När evangelist förkunnar Guds ord. Tango evangeliste azokoteya sango malamu. Så följs det alltid av under, tecken, mirakler. Kuna tokomona basigne bamiracle ezoakompane. Människor kommer till tro. Bato bakoya na kondima. Människor blir helade. Bato bakobikisama. Människor blir befriade. Bato bakokangwama. Så Gud har rustat evangelisten med en särskild andlig rustning. Nzambe aekipe evangeliste na makabo wana molimo. Och det är vad vi ser här på Filippos. Yango tozomona awa kati na Filipo. Så evangelisten, han proklamerar Evangeliste azokoproclame och demonstrerar. mpe azokodemontre. Proklamera och demonstrera. Azokoproclame mpe azodemontre. Precis som Paulus säger, jag kom till er inte bara med ord och visdom. Ndenge moko Paul azokoloba na ye kaka na liloba te kaka na mayele. Utan jag kom till er med kraft. Na ye kati na bino na nguya. Med kraft. Na nguya. Ja. Och det är det vi behöver. Yango wana towana moposa. Vi behöver kraft. Towana moposa ya nguya. Ska vi allesammans säga kraft? Toloba biso nyonso nguya. Kraft. Nguya. Kraft. Nguya. Ja. Då väcker jag lite grann som så. Yango wana nasengeli bolamuka mpona bola. Amen. Amen. Särskilt det tredje jag vill säga här om det kännetecknar på en evangelist. Troisième signe awa ezolobela evangeliste. Han högg det till i hjärtat på dem och det frågade Petrus och de andra apostlarna. Bröder, vad ska vi göra? Petrus svarade, omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn så att era synder blir förlåtna. Då ska ni få den helige Ande som gåva. Ty er gäller löftet och era barn och alla de som är långt borta, så många som Herren och Gud kallar. Och det står att många andra vittnar och uppmanar, låt er frälsas för detta bortvända släkte. Det som tog emot hans ord stöptes och så ökade antalet lärjungar den dagen omkring 3000 människor. Vad är det som kännetecknar en evangelist? Jo, en evangelist har förmågan att få människor att fatta ett avgörande beslut. Att följa Jesus. Sine nino evangeliste ayanango ezali komema bato bazwa oyo ezali décision ya kolanda Yesu Masia. Petrus, han fungerar som en evangelist den här dagen på pingstdagen. Ye asalaki lokola evangeliste na mokolo wana Pentecote. Han förkunnade, han predikade. Ye asalaki koteya liloba. Du har hans budskap i kapitel 2. Där har du hans förkunnelse. Tokuna tomoni ke azaki koteya. Men resultatet det blev att det liksom högg tag i deras hjärtan. Tango ya lobaki tushaki bango na moto. De kände ett styng. Bango ba mimonaki. Och de utbrast, vad ska vi göra? Bango ba mitunaki eloko ni tosengeli tosala. Vad ska vi göra? Tosala nini? Det är någonting som jag önskar skulle få höra lite oftare. Det är en fras som jag skulle önska höra i Sverige lite oftare. När du och jag delar vår tro att vi får höra den här frasen. Nej, men vad ska jag göra då för att berätta? Och Petrus ger dem liksom svaret på den frågan. Pierre apesa ibango réponse na question ana. Och vad gjorde människorna?
eloko nini bato basalaki De gick inte hem och sa, jag får fundera på saken. bakendaki na ndako te balobi ngai nakokanisa Jag får ta en kopp kaffe först. nakei komela nano kafe Ta lite fika. nafanda nano na kafe kuna Jag återkommer till dig Petrus nästa vecka. Pierre nalobi no semaine koya Nej. no Utan liksom omedelbart. mbala moko Amen. Evangelistens förmåga att få wana människor att fatta ett ezali avgörande beslut. kapasité ya evangeliste Och det är därför vi behöver evangelisterna. yango wana towana posa baevangeliste Därför att evangelistens liksom funktion, det är ju att du och jag, vi vittnar för människor. Vi vittnar för våra arbetskollegor. Vi vittnar för våra grannar. Vi delar ordet. Va? ngai na yo toteyaka bakolege na biso bato tokutaka na bango Vi sliter, vi gör liksom grovarbete. tosalaka mpena mosala tolembaka Och så bjuder vi kanske in dem kanske till något möte, eller vi bjuder in dem när en evangelist talar. tokoki kobengisa bango ntango evangeliste azoloba Och då helt plötsligt så händer någonting med dessa mbala människor. moko tokomonaka likambo esalami bango Människor fattar avgörande beslut. bato bazozwa badesizio Och du bara tänker, hur gick det här till? ai nakokanisa ndenge esalami boye Ja, du förberedde, det gjorde du. Du var med och förberedde. ote yo preparaki Men så kom evangelisten, och evangelisten har den förmågan att få människor att fatta ett avgörande beslut. evangeliste ana kapasité wana komema bato mpo bazwa desizio Och det är därför vi behöver evangelister. Vi yango behöver wana liksom towana posa många baevangeliste evangelister. bato behöver vi. baevangeliste ebele na eglize Amen. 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 Så en evangelist, skulle jag också bara säga till slut här, äger också en pionjäranda, vill nå länder och nationer med evangelium. evangeliste mpe aza pionnier oyo azokende Evangelisten liksom, evangelisten, han förkunnar, oavsett om människor lyssnar eller inte, så förkunnar evangelisten. Det är svårt att få tyst på en evangelist. Va? ezali mpasi kokanga monoko ya evangeliste bato bayoka te evangeliste akoloba Amen, amen. Nu har jag 16-17 minuter kvar och då ska jag snabbt bara beröra då diakonitjänsten här också. Diakonitjänsten. Diakonitjänsten. För vi ska ju avskilja, som jag sa imorgon också, diakoner. awa tokoloba Och det är inte så, det är inte så för här. badiakre Och diakonitjänsten då mosala badiakre ya är en hjälptjänst. ezali koede mosala koede Du vet, det finns ett bibelord i första Korinthierbrevet 12 och vers 28. boyebi eza na verset moko awa na bible Första Korinthierbrevet 12 kapitel och vers 28. na 1 Corinthiens 12 verset 28 28 merci. Och där så säger Paulus de här orden. Una Paula zokoloba boye. Han säger så här i vers 28. I sin församling har Gud gjort några till apostlar, andra till profeter, andra till lärare. Och några har han gett gåvan att göra under, att bota sjuka, att hjälpa, att styra, att tala i olika slags tungotal. Men det står ju, han säger, några har liksom fått gåvan att hjälpa. Att hjälpa. Awa ekomami pe bato mosusu bazwi likabo ya koede. Och har du ett grekiskt lexikon så är det ordet där, för det grekiska ordet där är antilepsi. Antilepsi är det grekiska ordet där för hjälpa. Mowana koede na grek bazobenga antilepsi. Och det betyder just att stödja eller ge sin tjänst till någon. Att stödja, support, stödja. Supporter ou bien kosunga. Att ge sin tjänst till någon annan. Kopesa service na mutu mususu. Och det är precis vad diakonerna har som uppgift. Musala ya diakon. Diakonernas uppgift är att stödja. Musala badiak ezali koede. Vadå stödja? Ja, men stödja tjänstegåvorna, stödja visionen som finns i församlingen. Soutenir vision, soutenir église. Det är en tjänst att stödja. Ezali musala ya ko soutenir. Och det finns ju så många exempel på detta, inte minst i Gamla testamentet. Men na Ancien Testament.
Jag tänkte bara på exempelvis Moses. awa na zokanisa Moïse Då är det i Andra Mosebok kapitel 4. kuna na Andra Mosebok Ja, Andra Mosebok kapitel 4, vers 13 och 14. kuna na 13 14 13 och 14, det står så här. ekomami boye. Men Moses sa det, ack Herre, sänd ditt budskap med vilken annan du vill. Då upptändes Herrens vrede mot Mose och han sa det, har du inte din broder Aron leviten? Jag vet att han är en man som kan tala, står det. Jaha, Mose blev kallad Gud, men vad är det han säger? Han säger, ja, men jag kan inte gå där för jag har svårt att uttrycka mig, jag har svårt att tala. Moïse babengaki ye na Nzambe o amonaki ya mikoki te alobi ngai nakoki koloba te. Och då så bara påminner Gud Mose, ja men du har ju din bror Aron. Nzambe alobaki na Moïse oza na ndeko na yo pembeni. Han kan liksom bistå oss, vara ett stöd för dig. Ye akosunga yo akozala aide mpo na yo. Han kan liksom föra talan. Ye akoloba mpo na yo. Och på så sätt så blev Aron en stödtjänst, en diakonitjänst. Ndenge moko Aaron akomaki soutien mpo na Moïse na mosala oyo ayaki nango. Där han var den som backade upp honom och stöttade honom i den tjänst som Mose hade. Ye nde moto azalaki kosoutenir kosunga mosala oyo Moïse ayaki nango. Och går vi vidare här, Andra Mosebok kapitel 17. Andra Mosebok kapitel 17, här ser du det igen. Det här med att backa upp, att stödja. Andra Mosebok 17. Soki mpe totali na Exode 17 kuna tokomona lisusu Från vers 8. na verset 8. Det står så här. Därefter kom Amalek och gav sig i strid med Israel i Refidim. Då sade Mose till Josua, väl ut manskap åt oss och dra så iväg till strid mot Amalek. Imorgon ska jag ställa mig överst på höjden med Guds stav i min hand. Och Josua gjorde som Mose hade sagt till honom och gav sig i strid med Amalek. Men Mose och Aron och hus steg upp överst på höjden. Och så länge Mose höll upp sin hand rådde Israel. Men när han lät sin hand sjunka rådde Amalek. Och när Moses händer blev tunga tog det en sten och lade den under honom. På den satte han sig och sedan stödde Aron och hur hans händer. En på vardera sida. Så hölls hans händer stadiga till dess solen gick ner. Och Josua slog Amalek och dess folk med svärd. Här ser du än en gång diakonitjänsten, hjälptjänsten. Awa tomoni lisusu ke mosala ya badiaka. Amalek var fienden. Bamaleki bazalaki baennemi. Josua stred mot Amalek. Josua azalaki kobunda na bamaleki. Och det står ju att så länge som Moses händer var i luften. Awa kuna ekomami ke ntango Moïse atombolaki mu maboko na En ye bild på bön och tillbedjan. akendaki na ngomba mpo na kobondela. Så var det seger på slagfältet. Kuna victoire ezalaki kuna na bitumba. Men efter ett tag så började hans armar sjunka. Me ntango ye abandaki kolemba na maboko, Han blev trött i armarna. ye alembaki na maboko. Och då fick amalekiterna övertaget. Ntango ye alembaki na maboko, bamaleki bakomaki makasi. Och där har du liksom bilden att när församlingen liksom slutar att be och tillbe Gud, då blir det nederlag, va? Soki Då tar eglise fienden eza över. etiki kobondela tokomona mpenzaki makambo ezala su malamu te. Men vad gör Aron och hur? Eloko nini Aaron asalaki na Hur? Ja, men de kommer med liksom rulla dit en stenbumling, han får sätta sig Mose. Bango bazwaki kaka bakiti te bafanda nyekese. Och så står det att de stöttade upp honom, hans Ekomami ke armar, bango hans händer, bazalaki koede ye na maboko på vardera sida. På vardera sida så stöttade de moko upp na hans moko na armar. mopanzi. Och på så sätt blir det seger den dagen. Na ndenge wana nde victoire emonanaki. Så det blir seger tack vare Aron och Hur. Victoire ezalaki mpona aide wana ya entre Hur na Så hjältarna var inte i första hand Josua eller Mose. Hjältarna var Aron och Hur. oyo bazalaki yeltana bayro. Det var diakonerna man var. Det var ju diakonerna var hjältarna man var. Badiakre bango nde kutu bayaki bayro. Ja, det var visa hur viktig diakontjänsten är i en församling. Ngai nalingi badiakre wana bazala awa na kati na eglise. Många gånger kan en diakontjänsten kan vara många gånger, den kanske inte syns. Den är inte lika framträdande som om man är
herde eller om man är liksom pastor då. Tango mingi ba misala wana badiake mona na raté l'église lokola pasteur ou bien basien na kati d'église. Men det är en viktig uppgift för ni stödjer. Misala moko important na église po yango nde soko ede misala. Och gör det möjligt för att det ska kunna bli seger för Guds värld. Pote victoire ezala kati na église. Och där har vi då, om du sen går bort till snabbt här till Apostlagärningarna 6:e kapitlet. Där vi har just det här bibelstället för diakoner. Bara lite snabbt där bara snabbt. Apostlagärningarna kapitel 6 och från vers 1. Det står så här, vid den tiden. Apostlagärningarna 6, vers 1 där. Vid den tiden då antalet lärjungar ökade började grekisktalande judarna klaga på de infödda judarna över att deras änkor blev förbisedda vid den dagliga utdelningen. Då kallade de 12 till sig alla lärjungar och sa det är inte bra att vi försummar Guds ord för att göra tjänst vid bordet. Nej bröder, utse bland er 7 män som har gott anseende och är uppfyllda av helig ande och vishet. Så ger vi dem den uppgiften. Själva ska vi ägna oss åt bönen och åt ordets tjänst. Alla de församlade tyckte att förslaget var gott, stod det va? La Bible comment que yaki malam. Diakonitjänsten. Diakontjänsten. Salaba diakon. Vad handlar detta om? Jo, men detta handlar om att församlingen växte. Det var framgång för Guds verk. Kuna isolo banini eglise kolaki na bato. Och apostlarna de hann inte med. Bapotre bakokaki ni sute kosala. Och de här grekisktalande änkorna kände sig förbisedda. Så det var liksom ett praktiskt problem. Men apostlarna sa, det här vill inte vi liksom arbeta med, utan vi behöver tillsätta, i det här fallet, 7 diakoner. Apotre balobaki to sengeli to sal sumsa na te sengeli to tiabato set oyo basengeli basa misala. Apostlarna, det var inte så att apostlarna var lata. Et comment miteke ba apotre balaki ba paresseux. Det var inte så att de var bekväma. Et comment miteke bango balaki confortable. Det var inte det handlade om. Esa yango te zolo. Utan det handlade om att tjänstegåvorna måste få fokusera på det som var det viktigaste, nämligen bön och ordet. De vill inte försumma bönen och ordet. Det vill säga pastorn eller herden kan inte göra allt. Et comment est le Bible que pasteur n'aba seba hosa nyosote. Hur ska en herde kunna ge en god predikan på söndag förmiddag om man är upptagen med allt mellan himmel och jord? Det är nini bercha hosa misala akoteya mukola dimanche soki azana misala bele. Och det här är jätteviktigt att herden eller herdarna har den tiden att kunna förbereda sig i Guds ord, i bön, så att inte de behöver syssla med allt annat. Men jag vet ju, nu bara talar jag om svenska församlingar, svenska pingsförsamlingar. Så vi kan gina lo bela oefali eglise Pentecote ada Sverige. Jag hörde om en pastor, en pastor som ville ta tid till bön och till ordet. Men efter ett tag så började medlemmarna, församlingsmedlemmarna klaga. Därför de tyckte att han gjorde inget. Han kan inte bara hålla på och be. Han kan inte bara hålla på med liksom Bibeln, Guds ord. Han måste göra någonting. Alltså vad jag säger är att vi har missuppfattat. Alltså det är viktigt att vi ger tjänstegåvarna, herden, tid att kunna förbereda sig i bönordet.
bergetan ya se préparer pour la liloba nzambe. Men det betyder inte att de bara ska då be och Bibeln, utan jag har ju redan nu berättat vad herdarens uppgift är. Elobika ate ya kozalaka wana kobondela na sina lobaki oni musala ya sengeli asala. Men de förstod någonting här viktigt, att ska Guds verk kunna växa och fortsätta gå framåt så måste vi tillsätta diakoner. Bango ba comprendre que logo moko soke sengeli ke liloba nzambe ke liloba sengeli to pona ba diak. Och det gjorde man. Bango ba sala ki amo. Och vad hände då? I vers 7 säger i samma kapitel: Guds ord hade framgång och antalet lärjungar ökade. Awa ekomami ke liloba nzambe kendaki pe bato bayaki liso ebele na lingomba. Fantastiskt resultat. Ezali resultat moko ya malamu. Därför kunde de fortsätta fokusera på det de var kallade att fokusera på, bönen och ordet. Och diakonerna kunde vara där och stötta och hjälpa. Berger segeni asala musala oyo babengeni ye badiake basunga bato yango nde komani na Biblia. Det tycker jag är fantastiskt. Na moni ke za malamu. Och tittar vi då bara några enkla saker här. Om man då tittar på diakonitjänsten då, så vill jag verkligen understryka att diakonitjänsten är en övernaturlig tjänst. En övernaturlig tjänst. Därför vad stod det om Stefanus, diakonen? Och det står i Apostlagärningarna 6. Apostlagärningarna 6, bara få med det här ordet. Apostlagärningarna kapitel 6. Och det står så här i vers 8. Stefanus var fylld av nåd och kraft och gjorde stora tecken och under bland folket. Bland folket. Etienne atondaki na bolamu mpe na nguya ya Nzambe, azalaki kosala makamwisi minene ya ndenge na ndenge na kati ya bato. Kasi bato mosusu babandaki kotiela ye tembe. Maro en övernaturlig tjänst. Wana ezalaki surnaturel. Så du som har eller står i en diakontjänst, du har en övernaturlig tjänst. Yo oyo ezali na likabo ya diacre, ozali na service moko surnaturel. Gud har smort dig. Zambe a pakoli yo. Och du kan få vara med och se under och tecken. Yo osengeli osala ba miracle ba signe. Du kan få se hur människor blir helade och befriade. Yo sengeli omona bato ko bongwa pe ko bikisa pe ko kangula. Därför de som skulle utväljas till diakoner, då det står att de var fulla av vishet och ande. Kune komami ke ba diake ba zali ba we ba tolisami na molimo mosanto. Så de diakoner vi ska avskilja imorgon. Vi ber att de ska bli fyllda med helig ande och vishet. Så det handlar inte bara om koka kaffe. Nej, utan det handlar om att ha en övernaturlig tjänst i Guds rike. Så det är en övernaturlig tjänst. Och det andra jag säger det är att diakontjänsten, det är inte andra klassens tjänst. Det är inte andra klassens tjänst. Därför jag tycker det är intressant att där i första Korinthierbrevet 12:28 det står att någon får gåva att hjälpa. I samma veva så nämner han tjänstegåvor som vi läste det bibelstället som inledning. Så vad jag säger är att Gud ser inte ner på diakontjänsten. Gud ser inte ner på diakontjänsten. Han ser inte ner, han säger inte att du har en andra klassens tjänst. Nej. Utan han visar att den tjänsten är så betydelsefull, så viktig.
Det är en övernaturlig tjänst. Det är inte en andra klassens tjänst. ezali deuxième te ezali surnaturel. Och det vi ser också med diakonerna. Yango wana tozomona mpe kati na bango. Det är den här uppgiften att diakoner har som uppgift att be och att be. Baza na mosala ya kobondela. Därför många gånger så tänker vi på att diakoner bara har en praktisk syssla. Ntango mingi tomonaka bango bazala na mosala oyo eza pratique. Men det är också en andlig syssla. Ezali mosala moko ya molimo. Precis som vi läste om Mose, va? Det var Aron och Hur, de var med och backade upp. De var med där liksom i bönen. Ndenge moko totangi na Exode wana Moïse na bandeko na ye pembeni. Så det är en andlig tjänst, en andlig tjänst. Ezali mosala moko mpenza ya molimo. Så det är jätteviktigt att du förstår det. Ezali important yo comprendre yango. Jag skulle vilja här försöka avsluta här med ett bibelord. I första Korinthierbrevet 16. Första Korinthierbrevet 16. Och vers 15. Na kosukisa awa na 1 Corinthiens 16. Första Korinthierbrevet 16, vers 15. 16. Kapitel 16. 1 Corinthiens 16 na vers 15. chapitre 15. Det är Paulus som skriver de här orden. Ezali Paul mutazolo. Och han säger så här. Aolo baboy. En sak ber jag er om, mina bröder. Ni vet att Stefanas och hans hushåll var Akias första gåva till Kristus och att de har tagit på sig att tjäna det heliga. Jag vill att ni i ett hus ska underordna er sådana människor och alla andra som delar i arbetet och mödan. Så säger han så här. Jag är glad över Stefanas, Fortunatus och Akikos har kommit hit. Det gör saknaden efter er mindre. Det har varit till glädje för mig liksom för er. Lyssna här. Sådana män ska ni sätta värde på. Det vill säga, Paulus talar här om Stefanas och hans familj. Och de stod i en diakonitjänst, i en hjälptjänst. Och Paulus säger att de upplevade honom. Det var lången jag precis. Ja. Jag glömde tolken. Jag glömde dig. Förlåt mig. Jag glömde dig. Ja. Ni förstod det, va? De stod i en hjälptjänst, den här familjen. När han mötte Stefanas och hans familj så hade de gjort sakerna mindre. De hade upplevt honom, vederkvickt honom. Och så säger han, sätt värde på sådana människor. Det vill säga, de människor som står i en diakonitjänst, de människor som står i en hjälptjänst, sätt värde på dem. Så därför behöver diakonerna, hjälptjänsterna i församlingen, de behöver uppmuntra. Vi behöver sätta värde på dem för de gör ett jättejobb. Batuana to pesa bango valeur po bayali na musala oyo ya ko soutenir. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Ska vi be tillsammans? Vi ber tillsammans. Halleluja. Ska vi stå upp tillsammans? Klockan är 5:07 så jag har försökt hålla tiden här. Est reconnu déjà 19h05. Halleluja, halleluja.